Den 14 augusti är det dags. Erik Berglöf var talang i fotboll och ishockey och han blev svensk mästare i militär femkamp. Idag är han en av travets legendarer. I elitloppet 1994 bjöd han på ett av de mest spännande ögonblicken någonsin. Ett år senare gjorde han det igen. Nu har du vunnit finalen 2 år i rad. Jag tar gärna en tredje också. Charmtrollet från Värmland är tillbaka. I Ahlsell Legends ska Erik Berglöf göra upp med travets legendarer. En gång för alla.